om en film som förtjänar betydligt mer uppmärksamhet än den fått hittills. Det är den svenskproducerade thrillern Scorched Heat med tv-stjärnan Harald Treutiger i huvudrollen som den amerikanske affärsmannen Steve. Vi har klippt ihop de bästa scenerna i den här filmen. Varsågod, rulla bandet. Any more of this, Eric. Just get down and do what I tell you. Thomas, får Harald gå med i facket? Ja, jag tycker han bör göra det. Inte bara i facket, han bör också söka scenskolan, tycker jag. Ta några års utbildning, men vad härligt. Vad fin den där självkritiska avslutningsrepliken. I can't take this anymore. Måste du inte?